Hej allesammans och välkommen till en väldigt efterfrågad video. Idag hade jag tänkt att jag skulle prata om mina topp 10, och så har jag fuskat lite, produkter ifrån The Body Shop. The Body Shop är ju ett sjukt stort företag, och för er som inte visste det så har jag jobbat för Body Shop ganska lång tid. Senast nu på Fredsgatan här i Göteborg, till för en månad sedan eller lite mer nu när ni ser den här kanske. Där jag började på makeup store. Så nu idag tänkte jag prata om mina topp 10 favoritprodukter från Body Shop. Och jag tänker inte att vi drar ut på det här mer, utan vi hoppar direkt in i videon. Och det första som jag kommer prata om är en produkt som jag tror, eller produkter som jag tror att ni har hört mig prata väldigt mycket om. Jag har använt dem mer eller mindre nonstop sedan jag började på Fredsgatan, alltså sedan juni. Och det är shampoo, balsam och hårmask ifrån Shea-serien på The Body Shop. Det här är nya fräscha förpackningar. Mina tog faktiskt slut igår. Slump, det var faktiskt då jag bestämde mig för att nu måste jag spela in den här videon innan ni slår ihjäl mig. Älskar de här. De är sulfatfria, massafria. Jag kommer länka allting här ner, ni kommer se dem. De löddrar inte. De ger jättemycket fukt i mitt hår. Jag har väldigt välmående hår, men det är väldigt torrt. Jag har väldigt torr hårbotten, jag har väldigt torrt ansikte, jag har väldigt torr kropp. Jag är väldigt, väldigt torr, speciellt så här års. Det bästa med Shean är att det är en av de få hårserierna som jag någonsin har testat. Jag har testat en hel del, som återfuktar mitt hår utan att få min hårbotten att balla ur, eller att jag blir jätte oljig som, alltså efter på en gång liksom. Så jag älskar verkligen de här jättemycket. Jag tycker att de är jättebra. De är inte speciellt dyra. För den stora shampoot här är alltså 400 ml. Den kostar under 35. Den här storleken då som balsamet och shampoon kommer i är 95. Och hårmasken kostar 195, om inte jag missminner mig. Riktigt, riktigt bra. Även om man inte känner att det här behövs, att man så bara vill ha en bra hårmask som återfuktar ordentligt och ger jättemycket glans och får det att må jättebra, så är Shea serien helt fantastisk. Sen är det bara en stor plus att Shea är min favoritdoft hos Body Shop. Mitt hår, jag tvättade håret igår, mitt hår får jättemycket glans, mår jättebra, har aldrig mått så bra tror jag som när jag började med Shean. Så jag kommer absolut att fortsätta använda dem. Sedan är det en produkt som är väldigt, väldigt ny hos Body Shop, som jag inte trodde skulle bli en favorit när jag såg releasebilden då när jag jobbade, men som verkligen har blivit det. Och det är det här. Det är också den highlighten som jag har bättrat på nu. Det här är alltså Body Shops nya Illuminator. Och den här kommer nu till julkollektionen, men jag är ganska säker på att den är permanent. Och ni ser ju bara här vilket glow. Det var inte den jag haft under dagen idag, men jag sätter på den nu innan videon. Jag älskar den här. Det här är en av Body Shops absolut bästa släpp på jättelänge. Ni ser vilket glow det är. Nu ska jag se, jag ska lägga en massa här på handen så ni verkligen får se hur den ser ut. Jag vet inte, men alltså den är magisk. Jag tror att den kostar 195 kronor om jag inte missminner mig. Älskar den här. Jag tycker att den är helt fantastiskt fin. Det är en bakad produkt. Enkel att bygga upp på huden. Man kan också använda den bara, du vet, för att ge en overall glow liksom. Bara ett litet lätt glow. Så jäkla bra verkligen. Den här typen av produkter borde Body Shop fortsätta med. När vi ändå pratar smink så tänkte jag prata om det här. Det här är Honey Bronze. Och det här är alltså solpuder ifrån The Body Shop. Och så här ser min ut, jag ska se här. Så här ser min ut, så här mycket kvar är det min. Jag har redan köpt en ny, jag har den här framför mig. Jag tänkte visa den, men jag tänkte det är roligare om ni får se den här kanske. Det här är en helt splittans ny, jag använder den i färg 01. En utav marknadens, och nu menar inte jag Body Shops, utan marknadens bästa solpuder. Om man är riktigt, riktigt ljus. För att det är en neutral bronzer som inte är för grå. Och som inte är för orange. Som framhäver och kan skulptera lite ansiktet, allting. På det finaste möjliga viset. Så jag älskar den här. Har använt det här flera gånger. Det är säkert, alltså för att vara ett solpuder så tror jag säkert att jag gjort slut på 3 sådana här sammanlagt. Och jag älskar verkligen formen på de här. Enkla att bygga upp, enkla att applicera. I love it. Så det är en solklar vinnare från mitt håll. Sedan har jag en face mist. Body Shop har flera olika face mist i sitt sortiment. Men jag älskar dem. Det är fuktsprayer som också, det sätter inte sminket, men det får verkligen sminket att se bättre ut och kännas bättre. Älskar de här, älskar storleken. De är billiga, de kostar 85 kronor bara.
Och enkelt att ha med sig allting om man vill fräscha upp sminket eller om man känner sig torr och stram under dagen. Så I love this. Just nu är min favorit den här röda som är strawberry. De luktar ganska mycket, men det är en doft som försvinner väldigt väldigt snabbt. Känns jätteskön på huden. Älskar face misten, plus att de har en så fantastisk mist. Ni hör ju, kolla nu. Det är liksom utan att det blir alldeles för lite, du vet, så att det bara flyger omkring. Det kommer ändå en hel del på ansiktet liksom, men den bara kommer. Älskar. Någonting annat som egentligen kanske är lite overpriced, men som jag älskar. Det här är, jag ska se exakt vad den heter, från Almond-serien i alla fall, deras Nail och Cuticle Manicure Oil. Så det är alltså en sån här, så kommer du, man skruvar upp och sen så kan jag då olja nagelband och naglar helt enkelt, händerna helt enkelt. Och jag gör det både på insidan, jag bygger ju naglar som ni vet, eller jag bygger dem inte själv, Bina gör det åt mig. Mina naglar är så fina just nu. Men alltså den är, det är min absoluta favoritolja. Jag älskar också att det kommer en sån här i penna. Den kostar 125 kronor och jag som oljar mina naglar 3-4 gånger om dagen, för att jag är så torr och jag vill att mina naglar ska hålla så länge som möjligt och mina vanliga naglar ska må bra, så går man tyvärr igenom en sån där ganska fort. Men det är perfekt att ha. Jag brukar ha en vanlig olja, alltså på droppar eller i någonting så här vid datorn och sånt här hemma det är. Och sen lägger jag en sån här alltid i handväskan. Älskar det, luktar också mandel. Så drömde ju från Almond-serien då. Älskar den här i alla fall, speciellt att ha med. It's the best. Verkligen så himla bra. Det går undan här ni. En annan favorit som jag tror att ni har sett hundratusentals gånger. Jag har en sån här i mitt badrumsskåp, men jag tog fram en ny när jag plockade med de andra grejerna. Det här är Vitamin E Hydrating Toner. Det här är min absoluta go-to toner när jag inte, jag vill inte ha några syror, jag vill inte chocka, men hur, jag vill inte exfoliera någonting. Jag vill bara ha en standard, bra, pH-balanserande, återfuktande toner. Då är det här min absoluta go-to. Det är något tjockare än bara rinnande vatten, jag tror att ni ser. Det är ju fortfarande rinnigt liksom, men den är något tjockare. Den har vitamin E, den är väldigt återfuktande. Älskar den här. Alltså jag har gått igenom så många flaskor, det ni sett i mina empties. Och för att vara en person som testar väldigt mycket nytt smink, hudvård och allting, att saker tar slut är väldigt big deal för mig. Och det talar lite för hur mycket jag gillar en produkt. Om jag inte vet vad jag ska använda för typ av toner, då tar jag alltid den här. Det står alltid en öppen i mitt badrumsskåp. Älskar. Rekommenderar till alla hudtyper, speciellt så här års när alla behöver extra fukt. Ansiktsmaskerna på Body Shop är ju extremt populära och jag förstår verkligen varför. Men alltså, min absoluta favorit är Chinese Ginsengen och Ryzen. För övrigt så kostar tonen 155, om jag inte sa det. Maskerna kostar 195, finns i massa uppställningar. Bästa tipset är om ni ändå, om ni vill köpa er en mask, fråga dem i butik så hjälper de dig att hitta perfekt. Men Body Shop gör fruktansvärt bra masker och det här är min favorit. Det är en, det står att den är en clarifying polishing mask och det säger mig absolut ingenting. Men det som jag verkligen tycker att den gör är ett, den exfolierar på ett väldigt snällt sätt och den gör min hudton så mycket klarare. Och jag vet inte om jag inbillar mig, men jag upplever verkligen att den rengör min hud utan att irritera den. Och framförallt nästan alla rengörande masker på mig gör att mina rodnader blir värre. Så då får jag välja mellan att ha kloggade porer eller smutsiga porer och, eller rodnad. Och den här ger inte min rodnad. Jag älskar den här. It's the best. Plus att den luktar som en, oj, nu slängde jag nu la jag mask på hela mitt knä. Den luktar helt fantastiskt gott. Alltså älskar doften. Men gud, jag måste bara vara jävla typiskt hörni. Ja i alla fall, men jag älskar den här masken. It's alltså den är riktigt riktigt bra. En favorit som jag tror att ni alla, på riktigt alla, har hört mig prata om någon gång är kamomillsmöret. Det här är min absoluta, och då menar jag det finns ingenting i hela världen som jag gillar så mycket som mitt första, min första rengöring, för jag rengör alltid ansiktet två gånger. Min första rengöring som kamomillsmöret. Kamomill är en serie på Body Shop med sminkborttagning. Och det här är alltså klänt, det här är en helt ny burk, bara för att jag tog fram det då. Alltså det finns ingenting som tar bort smink så effektivt och skonsamt som kamomillsmöret gör.
Den kostar, jag är lite osäker nu, är det 185 kanske? Men den är superdryg och jättesnäll mot ansiktet. Jag torkar inte ut ingenting. Det jag gör är att jag tar upp lite grann, värmer mina händer, masserar försiktigt, inga hårda grejer i ansiktet liksom, utan bara försiktigt över huden. Och det löser upp allting. Sedan blöter jag typ en liten handduk eller en liten trasa av något slag och liksom smeker bort det. Och sen går jag in, när allt smink är borta, eller typ allt smink då, så går jag in med en annan rengöring liksom, som rengör min hud. Och jag älskar den här. Alltså, är det någonting som ni ska köpa ifrån Body Shop så är det den här. För den är så jävla bra. Oh my god, så jävla bra. Jag tänker prata om kroppsvården lite. Jag tog bara en doft som jag hade ställt nu precis som jag ska börja på ikväll. För att jag har tagit slut på mitt body butter. Det här är Cactus Blossom som var limited edition i år. Men body butterna är från Body Shop. Har ni sett en enda liten empties från mig så vet ni att jag går igenom mellan en och tre body butter varje månad. Beroende på hur torr jag har varit då. Hur aktiv jag har varit då. Hur många gånger jag duschat då. Många såna här grejer. Jag smörjer mig morgon och kväll. Eller i alla fall försöker. Varje dag med en kroppskräm. Min absoluta favorit är Body Shops body butter. Favoriten är chia, som jag pratade om innan, att det är min favoritdoft. Vanilj, vad heter den i år då? Warm vanilla, som är en av juldofterna, är, och jag gillar verkligen den här kaktus. Men jag kom på att jag ska nog vänta 2 dagar innan jag börjar använda den. För att Fredrik gillar inte den här och han åker på sjön då. Så jag brukar använda den när han åker iväg. Men jag älskar den här, jag älskar verkligen bodybutterna överlag. Tycker att det är sjukt bra, liksom sjukt bra grejer. Alltså de är så bra, det finns ingenting som återfuktar min kropp lika mycket som ett bodybutter från Body Shop. Och för att fukten verkligen ska gå in i huden så måste vi skrubba vår hud. Och min favorit är Shea skrubben. Den här eller mango, jag väljer Shean för att jag tycker att den luktar godast. Men anledningen till varför de är bäst är Body Shop har flera olika sorters skrubbar. De har gelskrubbar, creamskrubbar, allting. Det här är sugar scrub, exfoliating sugar body scrub. Och det är en rivig, far och pipsvängen var rivig. Det är jättemycket socker i, den är fet, riktigt fet. Så att man inte känner sig så extremt strippad i huden när man har exfolierat sig. Älskar den här, alltså jag är ju beroende av kroppsvård. Jag tycker ju att det är det bästa lyxet som finns i hela livet. Så älskar Shea Exfoliating Sugar Scrub. It's the best. Och jag tror, jag vet inte hur många vi är uppe i. Jag tog hårvården som en. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag tror att det där var 10. Men jag måste också prata om ansiktsmaskerna. Jag har några favoriter. Det finns 5 olika. Det är Youth Concentrate. Sedan är det vitamin E, vitamin C, aloe vera och seaweed. Jag har 2 stycken solklara favoriter. Och de här har ni också sett mig använda massor av gånger. Men det är vitamin C som ger ett jättehärligt glow. Och aloe vera som är lugnande och jätteåterfuktande. De här är sjukt bra. De kostar 55 kronor styck. Men Body Shop har ju väldigt, väldigt ofta 3 för 2 och sånt. Och jag, ja men alltså de är jättebra. Gillar dem jättemycket. Bra. Trendigt, superkul att de har utvecklat överlag. Så jag gillar verkligen de här 2 sheetmaskarna. Och det är mina favoriter ifrån The Body Shop. Har ni några som helst frågor om produkterna som jag pratar om nu eller sådär, så lämna gärna en kommentar. Ni får jättegärna också lämna en kommentar vilken din favorit Body Shop produkt är, så vi kan ha en liten trevlig Body Shop stund nere i kommentarsfältet. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att om ni handlar någonting så har jag lämnat allting med reklamlänkar nere i beskrivningen. Ha en fantastisk dag. Syns vi igen i min nästa video. Hejdå!